arbetet? Den kriminologiska forskningen är ju i många avseenden ganska praktikrelevant. Inte minst när det handlar om frågor om orsaksanalys, situationell brottsprevention. Så då finns det många empiriska studier att utgå ifrån, nästan oavsett vad det gäller. För den har hållit på ganska länge nu med just det. Det är 30 år snart som det här forskningsfältet har funnits. Ett bra sätt att börja är att kontakta ett lokalt universitet eller en lokal högskola. Att ta kontakt med Brottsförebyggande rådet, centrala Brottsförebyggande rådet, som har väldigt mycket kunskap i de här frågorna. Så. Ja, men det viktigaste skulle jag säga är att redan från början involvera en aktör som Brå eller som en universitet eller högskola. Kriminologer finns ju utspridda lite här och där och är ofta behjälpliga. Och att redan från början göra det så att personen man involverar är med från starten. Liksom. För att ofta är det att utvärdering och uppföljningsgrejer kommer i efterhand. Att så här, nu har vi gjort den här interventionen, ja, undrar hur det gick. Då ringer man en kriminolog och ber att den ska titta på det. Men det är lite grann att börja i fel ände. Det är bättre om kriminologen är med redan från början. Därför då kan man utforma interventionen eller åtgärden på ett sätt som kriminologen ser så här, ah, men det här är mätbart. Det här kan, jag kan kolla på den här indikatorn och se om det har förändrats. Där är ju samverkan väldigt, väldigt viktigt. Vissa myndigheter och vissa aktörer i en given kommun till exempel, de har ju ofta tätare band in till högskolor och universitet än vad andra har. Och en bra början är liksom att prata med varandra i det samverkande brottsförebyggande arbetet och se. Så, för vissa kommer ha bättre än andra, för vissa är det mer relevant än andra. Så. Det går väldigt fort att etablera vad man tror är ett problem och vad problemet beror på. Men det är inte alltid så enkelt som man tror. Så jag kan tycka att väldigt ofta så läggs det fokus på så här, ja, men problemet är det här och lösningen är fler poliser på platsen eller ökad kameraövervakning. Och det kanske det är i något fall. Men det är absolut inte alltid det. Och det är absolut inte alltid det billigaste och mest effektiva sättet heller. Så jag kan tycka att det faktiskt är fortfarande lite för lite fokus på att försöka förstå problemet. Och då menar jag inte förstå problemet som att så här, ja, men ojämlika livschanser eller att folk är brottsbenägna. För det kan man ju inte riktigt göra någonting åt i det liksom direkta arbetet. Det är ju långsiktigt politiskt arbete man måste göra. Men mer så här, men vad är problemet? Vilken plats finns problemet på? Vilka är det som berörs av det? När uppstod det? Vid vilken tid på dygnet uppstod det? Hur länge har det varit så? Vad hände då när det började uppstå? Alltså att man kartlägger problemets bakgrund. Så. Det skulle jag säga är någonting jag saknar lite grann. För man ser bara manifestationen av ett problem. Man ser ungdomar på en plats. Man ser inte, men vad är det som gör att de är där?